Då ska vi se. Jag har en bil som köps in för 490 000 På två år B minskar bilens värde med 120 000 kronor. Beräknar den genomsnittliga årliga procentuella värdeminskningen. Och Här tänker jag göra det med hjälp av förändringsfaktor. Så jag säger så här. Antag att årlig förändringsfaktor är x. Och sen så tänker jag mig då 490 000 multiplicerat med x upphöjt till 2. Och det här är då lika med bilens värde efter 2 år. Och då har jag att bilens värde har minskat med 120 000. Så från 490 000 då ska det ha minskat med 120. Det blir 490, 390, 380, 370 så det här blir alltså 370 000 kronor. Och sen dividerar jag båda sidorna med 490 000. Så får jag att x i kvadrat är lika med 37 genom 49. När jag tar den här kvoten, 370 000 och delar med 490 000 så får jag inget bra, bra decimaltal. 370 000 delat med 490 000. Det blir jättemånga decimaler så jag låter det här stå som ett rationellt tal. här. Och Sen tar jag kvadratroten ur och då negativa x är orimliga så jag får att x är ungefär då lika med eller förlåt, x är lika med förlåt, roten ur 37 genom 49 och så skriver jag så här negativa x orimligt. Så. Så x är, här får vi ungefär lika med oss. och så sen räkna ut vad det där blir. 37 delat med 49. Det blir då 0,869. 0,869. Sådär. Sen så gör jag om det här då till en procentsats. 0,869 är lika med 86,9 procent. Och sen tar jag 86,9 procent minus 100 procent. 86,9 minus 100. Nu när jag ändå har min räknaren så orkar jag inte räkna det här i huvudet. Minus 13,1 procent. Så där. Så svar. Det motsvarar. Ska säga, motsvarar en årlig procentuell värdeminskning på 13,1 procent.